Naturvårdsverket föreslår nämligen implantering av 300 nya vargar. Detta för att minska inavel och säkra stammen. Och jag undrar, behöver vi fler vargar i det här landet egentligen? Om nu Naturvårdsverket vill beställa 300 vargar, fine, säger jag. Men då tycker jag att vi ska leverera dem till Naturvårdsverket. Bara öppna dörren och säga, ja, kom där, kom där. Tårta i köket, alltså, det är en mjällhandläggare här borta till vänster. Ja, ta den bara. Oj.